Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag öppnar vi nummer 2 ifrån Nordic Feel. Och Nordic Feel eller Youthy, de har 3 stycken adventskalendrar i år. Jag har redan öppnat den billigaste på 999 kronor och den var kanon. Och nu ska vi alltså öppna den här. Den här heter, jag ska ta min lilla fusklapp som jag har fått ifrån Nordic Feel. Den här heter The Grey Calendar. Från hudvård till makeup, hårvård, doft och must have skönhetstillbehör. The Grey Calendar har allt du behöver. I varje lucka har du ny möjlighet att upptäcka nya skönhetsprodukter och vem vet, kanske hittar du till och med en ny favorit. Och den här kostar alltså 1199 kronor och är värd 4600 kronor. Och jag är mycket taggad, jag har varit lite upp och ner med Nordic Feels adventskalendrar genom åren. Men de gjorde ett jättestort förbättringsarbete förra året. Och om jag får säga det själv så ett ännu bättre förbättringsområde i år, med tanke på vad jag såg i den rosa. Det här är alltså den gråa och den ser ut så här. Den är alltså en jättefin necessär med små pungar i, som vi då tillsammans ska öppna och tillsammans då. Och den är super super fin och jag gillar också att det är lite mer enhetligt och så i år. Jag kommer också öppna den allra största efter den här. Och i den videon så tävlar jag också ut den största som kostar 1499 och är värd 5600 kronor. Men idag ska vi alltså fokusera på den gröna. Nej, gud vad jag önskar att den var grön, men den är grå. G som G. Om du inte vet vem jag är, tjingeli tjing tjing, jag heter Margareta. Så här år köpte jag massor av adventskalendrar. Men resten av året så gör jag skönhetscontent, jag vloggar lite. Gud vet vad jag håller på med framöver. Men jag skulle tycka att det var jättekul om du ville stanna här på min kanal. Så glöm för tusan inte bort att trycka på prenumerationsknappen om du tycker att den här är bra. Du gillar kalendrar, du gillar skönhet eller du tycker bara att jag är så himlans rolig, sorry. Och oavsett så önskar jag er alltid att ni trycker på tummen upp om ni gillar videorna. Jag lämnar också reklamlänkarna till alla Nordic Feels adventskalendrar nere i min beskrivning. Och de här släpps för övrigt den 29 september. Vilket betyder att det är ett litet tack, alltså det är ett litet tag till dess. Så att ni hinner att botanisera er ordentligt. Nu öppnar vi den här. Och jag sa det på förra också, du vet att de ligger ju inte i så bra ordning. Så jag fick direkt börja, ni vet, och sortera upp lite. 7 5. För att de ligger verkligen bara islagna. Det här är nummer 2. Det var ju mycket bättre. 3, titta. Det båda är ju bättre för den här. 14, 11, 8. Snacka om här nummer 1. Snacka om att man får leta om man ska öppna Youthys adventskalender alltså. Snyggt, nu öppnar vi lucka nummer 1. Men kanske är det också roligt om de är lite huller och buller, för att det betyder att man får leta lite mer när man ska öppna den. Jag vet direkt vad det här är och det är inget mindre Mario Badescu. Jag känner det direkt på korken. I lucka nummer 1 i Youthys The Grey Calendar så har vi Mario Badescu Facial Spray with Aloe Vera, Cucumber och Grönt Te. Det här är en sån här superkult produkt som typ alla älskar. Jag har lite svårt med Mario Badescu av den enkla anledningen att jag tål inte alla eteriska oljor som är i. Min hud blir så jävla irriterad utav det. Så jag har inte de bästa förutsättningarna, men de är otroligt populära och omtyckta. Så att jag tror att många av er kommer att tycka om sprayerna ifrån Mario Badescu. Lucka nummer 2, det är ett shampoo. Jag vet inte vad jag gör. Nej, det är inte ett shampoo. Oj! Wow, slängde jag vännerna nu åt helvete. Är du det? Oh my god, det här är Goldwell Dual Senses Rich Repair Restoring Hair Serum. Jag har aldrig sett, Goldwell är ju verkligen en klippa i hårvårds världen. Det här är ett leave-in spray för torrt och skadat hår med blandning av mikrokomplex och intralipid. Återbygger omedelbart, gör håret följsamt och ger glans. Är det värmeskydd i? Det står ingenting om värmeskydd. Men det låter jävligt nice. Fullstorlek i hår, jag älskar fullstorlekar. Okej, okay. Jag förväntar mig lite mer fullstorlekar eller fler saker i luckorna när den kostar 1199. Absolut har förhoppningarna på sånt ökat. I lucka nummer 3 så har vi, woo, du vet att jag älskar Dermazootic. Varje gång de kommer upp i en kalender så tänker jag, oh, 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 oh. Då har vi dragit liksom
Pott eller pott, jackpot, woohoo! Det här är Dermazotic som heter mina favorithårvårdsmärken, det är det inte, hudvårdsmärken. Och det här är deras C25 cream, det är alltså deras vitamin C-kräm. Very nice of them. Jag måste ta en liten sippeluring av lite mitt bubbelvatten här, annars kommer jag och klampa ihop, för jag jävlar vad jag gormar idag. 4 har inte jag sett den, så vi får nog fortsätta gräva lite här. 17, 22, 21, 13, 10, 23, 5 ser jag här nu, nej 15 ser jag. Vad är det vi letar efter? 4, 15, 4. Okej, okay. I luckan nummer 4, vad har vi i den? Juicy. Det är någonting i den här som luktar väldigt gott. Okej, okay. I lucka nummer 4 så har vi fått det från Sense of Youth, det är deras massage roller. Och det är en sån här quartz roller. En sån här gullig. Förstår ni? Masserare. Åh, vad kall och skön den var. Det här är nog verkligen gjort i rose quartz också, för den är kall. De flesta såna här som är gjorda av glas och sånt, de är inte kalla automatiskt. Ja, rose quartz ball. Very nice, skönt att massera huden med. Och jag gillar också när de inte är så stora, för att annars tycker jag att jag bara är överallt i ansiktet. Så det var ju en kul grej att få. Lucka nummer 5. Det här är en kräm. Det är en tub i alla fall, så det är definitivt något krämigt. Är det Schwarzkopf igen nu då? Ahead. Oh my goodness. Ifrån Color Wow så har vi fått deras Color Security Shampoo i 75 ml. Jag älskar Color Wow. Ja, den är plomberad. Jag älskar Color Wow, det är ett så roligt märke tycker jag. Önskar verkligen att Juicy hade lagt in balsamet i samma lucka. Då är det en hårvårdslucka, alltså schampo balsamlucka, där de är samma. Det är så jävla superior. Men jättekul med Color Wow verkligen. Och den här ska tydligen vara hella bra. Jag har inte testat just schampo och balsamet, men jag älskar Color Wow. Oh my goodness. Jag är definitivt ännu mer, du vet, så här taggad. Där är 8 sen, 7 och 8 och 9. Jag har hittat, men jag ska hitta 6an, 10an också här. 19, 6. Oh. Nej men jag, det här är Babors ampuller. Fast de brukar inte vara inplastade kanske. Hörrni. Men i alla fall, men jag, ja, jag känner det. Ribban är satt. Jo, tänk. Tänk fy fan vad jag har öppnat adventskalender hörni, när jag kan känna på kartongen, alltså en fyrkantig kartong kunde jag avgöra att det är Dr. Babors ampullserum. Det här är hyaluronic acid, vitamin C och peptider. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Jag tycker att ampuller är väldigt, väldigt roligt, det är bra, jag tror att många av er kommer tycka om det. Men personligen, jag har öppnat över 400 adventskalendrar nu, antagligen en bra bit över 400 adventskalendrar genom åren. Och jag kan inte använda en ampull till. Jag är så jävla färdig ampullad så det finns inte. Med det sagt så är de här kanoners. Och det här är också från Dr. Babor som är deras lite mer luxury one. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi går in på 7. Jag vet inte. Oh my god, jag hade aldrig kommit dit. Det finns ingenting jag hade kunnat känna. Det här är alltså från EcoTools. Det är deras bioblender. Och det är en rengöringsmitt som är då, alltså rengörings grej till ansiktet. Som är helt gjort av, hela den här kartongen är plantable paper package. Och det står plant me, det är ett litet frö här i. Och det är en 100% certifierad biodegradable sponge. Så den här kan man alltså slänga på komposten när man är färdig. Kolla, vill du få ut den? Kolla, man kan stoppa fingrarna så här. Den här ska 100% spara så här och rengöra ansiktet med. Den här blir en absolut keep. Alltså wow, och jag vill testa den här. Det känns som att EcoTools lite har försvunnit eller? Det känns inte alls som att vi ser dem lika mycket längre. Och det tycker jag är lite synd, de har väldigt mycket bra verktyg. Jag kan inte stoppa in i det, men det gör ingenting för jag ska ändå behålla den. Men gud vilken rolig grej, det där är en sån här grej som jag tycker är perfekt att lägga i en kalender. För det är någonting coolt, det är någonting innovativt som vi kanske inte bara vågar gå och köpa. Och då tycker jag att det är ett perfekt tillfälle
i en sån här kalender och bara hiva i det. 8, en enkel 8. Krem. Yes! Vi fick i alla fall balsamet. Shampoo och balsamet är från Color Wow. Och de får faktiskt ett free pass att de är i olika luckor. För vi har fått dem, de har varit nära varandra och de är 75 ml. Color Wow är heller inte speciellt billigt. Så det här får vi ett fucking doodly doodly pass på alltså. Keeps color fresh, no dulling, darkening, conditioning agents, leaves hair silky. Nej men alltså, for fine to normal color treated hair. Alltså, I am keeping both of them. De här ska jag på riktigt sätta i mitt badrumsskåp idag. Eller i mitt bad, alltså i min dusch. Okej, okay. Jag är så taggad. Okej, okay, det här var så roligt. Jag är så taggad på det här. Åh, att 8 ska jag jobba. 9, det tror jag är en läppprodukt. Läpp? Nej, ja. Jag hade i alla fall rätt. Det är Anastasia Beverly Hills. Fuck alltså, nu har Nordic Feel. Alltså, Nordic Feel har verkligen, eller Youthy har verkligen tagit åt sig av den här tidigare kritiken och bara dundrar ut en bra kalender. Fuck, alltså hur bra kommer den svarta vara? Det här är i alla fall Anastasias Crystal Lip Gloss och det är i Fine Glass som är deras genomskinliga. Vi har fått den här i någon annan kalender. Och jag har sagt det förut, jag älskar Anastasias gloss. De är otroligt bekväma och otroligt bra. Och den här storleken är kanon. Det här är ändå 3,5 ml. Och de stora är stora alltså. Så jag älskar, och det håller sig också av den genomskinliga fräsch liksom mycket längre. Shit alltså, fortsätt i det här tempot. Det här är ett nagellack från OPI. Fortsätt i det här tempot, lilla Nordic. Så har vi en winner. Alltså snälla, vem är jag ens? Ni kan ju bara, I'm that bitch. Det här är OPI's Nature Strong Original Lacquer i färgen Knowledge is Power. En lite så här dusty pink typ, den är jättefin. Jag älskar också OPI's nagellack. They are really good. Om jag vad heter det? Målade naglarna när jag fortfarande, innan jag inte gick på salong, då var det ofta OPI. Inte alltid, men ofta. Vad var du för nummer då? Jag har slängt iväg den här åt Fanders. Det där var 10, eller jag kan ju räkna. 3, 6, 9, 10. Då ska vi ha 11 nu då. Ingen aning om vi har slängt upp. Det här är 12. Oh, den är jättetung. 24. Gud, det här känns som att spoila saker. 16. Nej, det ska vi inte ha. Nu är det på. Var det 11 jag öppnade då? Nej. Nej, 11 hade jag lagt ur här borta. Okej. Okay. Lucka nummer 11. You see, alltså. Wow. Åh, den här har vi också fått i någon annan kalender. Och jag vet fortfarande inte riktigt hur originalet ser ut. Det här är från Clarins. Det är deras Supra Lift och Curl Mascara. Och den har som lite grön, förstår ni, markings. Och jag vet inte hur den här ser ut riktigt, jag måste kolla det. Men det är i alla fall en Clarins mascara. 12 är tung hörni. Det är vätska här, jag tänkte säga. Det är en tub av något slag, så det är väl kropp eller hår. Oj! Fullstorlek ifrån inget mindre än Mr. Björn Axén. Och det här är deras Moisture Hair Mask. Och det här är en ganska ny serie. Det här är inte, eller jag tror i alla fall det, om de bara gjort de förpackningarna. För att jag tyckte att jag såg jättemånga gjorde betalda reklamsamarbeten, eller många, men gjorde betalda reklamsamarbeten tidigare i år. Bland annat min vän Natasha, tror jag. Ni vet ju, my boo. Det här är i alla fall Moisture Hair Masken i fucking full storlek ifrån Björn Axén. Snälla, vad bjuder den här kalendern på då? Vem bjuder? Här är lipgloss. Eller läppbalsam. Eller kräm. Jag hade så fel. Det är också en full storlek. Och det är från Madara, jag vet inte hur man säger det. Och det är deras vitamin C recovery cream. Och jag tror att det här är ögonkräm, eller ansiktskräm. Åh, då är det inte en full storlek. Men jag tror det var en ögonkräm, men det är en kräm till ansiktet. Och det är 15 ml, det är inte heller too shabby, om jag får säga så själv. Det som jag har testat ifrån det här märket har jag verkligen tyckt om. De är också ekosert för er som verkligen brinner över det. Och har en väldigt hård ekosert tänk bakom sig. Which is really nice. 24 vill jag öppna. Här är 15, men inte var vi på 15 va? 14 var vi på, ja. Det här är en ögonskuggspalett. Nej. Hahaha.
aldrig lära mig, jag fick typ en tår i ögat nu. Jag kommer aldrig att lära mig om tystnad eller skrik är den bästa reaktionen. Men den här kalendern har redan mitt hjärta. Kolla. Vi har fått en fullstorlek eller kosmetikspalett. Alltså ni vet ju, jag har ju sagt det här, vi har fått reload och den är så fin, den är perfekt till vinter och höst. Alltså jag har sagt det förut, jag kommer säga det igen, LO Cosmetics är antagligen mitt absoluta favoritmärke. Jag älskar Linda Hallberg, hon är en ängel sänd på denna jord. Och deras ögonskuggsformula är så jävla bra. Och reload, det där kostar typ 600 spänn. Nej men kolla, kolla höstpaletten. Look at it, alltså den här är så fin. Jag har inget att säga. Jag älskar den här kalendern, jag kan. Pan alltså, den här är bra. Fatta, den här bara droppade de mitt i kalendern som att de trodde att vi inte skulle märka det ens. Man bara, we have noticed my friends. I'm very excited. Very excited, bra jobbat. Okej, låt oss hoppas att det går hem hela vägen hörni. Jag har aldrig hoppats på en revansch så himla mycket. Som sagt då, Nordic Feel har alltid så bra tankar bakom sina kalendrar. De har varit så nära till att bli fullpottare. Men det här är det närmaste de har kommit till fullpott. Och om mellan är så här, jag längtar tills vi öppnar den stora. Ja, vi fortsätter. Här är ett mousse, det kan jag säga. Det är en hudvårdsprodukt. Det här är lucka nummer 15. Och i lucka nummer 15. Nej! Okej, jag trodde att det var ett mousse, ni vet, ett rengöringsmousse. Och det är det väl tekniskt sett i och för sig. Men det här är Temja ifrån märket, svenska märket Björk, som är helt fantastiska. Det här är deras multi-use leave-in tamer. Så det är typ ett mousse, eller vad man ska säga. Den har heat och UV protection. Och sen har den alla de här grejerna ni vet som en leave-in har. Du vet, antifrizz, smooth, alla de här grejerna. Det är en leave-in-kräm helt enkelt. Och de här luktar. Ja men de luktar så gott. Alltså Björk har nailat det när det kommer till dofter. Alltså jag älskar Björk. I love. Alltså shit, den här kalendern kicks my fucking butt alltså. 16. Snälla fortsätt så här bra nu. Så att vi allihopa köper oss en Nordic Feel adventskalender i julklapp. Okej, ifrån märket Santique som är ett relativt nytt märke, det är ett K-beauty-märke. Det här är deras veganska, givetvis, solskydd SPF 50. Har testat, väldigt populärt i Korea och väldigt bra. Which I like. Hade ju gärna sett en större, men jag är väl en riktigt sån snål. Snål. Fitta. Förlåt. Lucka nummer 17. Jag är feisty idag. Det har någonting med att göra att Fredrik har lämnat mig, tror jag. Eller inte lämnat mig, gud vad dramatiskt. Han har på jobb. Så jag tror att det har med det att göra, då blir jag lite extra fighty. Etta sjua. Snälla och bra. Oh! Ifrån märket Mossa. Som också för övrigt är ett certified organic och ecocert märke. Där är deras vitaminkaps cocktail. 5-in-1 day cream. Väldigt mycket kartong till väldigt lite kräm eller? Sea buckthorn och raspberry. 20 ml. Från Mossa. Okej. Jag kan inte släppa det här. Okej, I am excited. Vad har vi här idag? Jag tror inte att det här är vad jag tror att det är. Okej, i lucka nummer 18. 1-8. Så är det. Ifrån High Smile. Vi pratade, jag tänker spoila nu. Förlåt om ni inte vill veta något om den rosa. Men vi fick också en sån här i förra. Och jag tycker att High Smile är jättekul. Det här är alltså ett tandkrämsmärke. De också vad heter det? Tandblekning och mycket annat. Och det är med olika smaker som inte är mint. De har mint också. Men det här är mango sorbet. I den förra så fick vi iste, persika iste. Och det här är mango sorbet. Och de är jättetrevliga. Det har varit en liten rabatt om de har tillräckligt hög flor för våran standard i Sverige. Så dubbelkolla det innan ni hoppar över kanske permanent. Med det sagt, jag pratade lite mer om det här i förra videon, så titta där om ni vill höra mer mina tankar om flor och så. Men jag gillar verkligen tanken på ett
tandkräm som smakar någonting annat än mint. För att jag känner personligen flera människor som inte står ut med mint. Och jag själv har tidigare haft väldigt mycket, ursäkta mitt ordval nu, kräkkänslor utav mintprodukter. Och jag har inte det problemet längre, men jag har haft väldigt mycket. Och jag önskar att det fanns ett sånt här alternativ som inte var, jag fick använda, ni vet, Bamse tandkräm i många, många år. För att jag inte kunde använda mint av olika anledningar. Så de här tycker jag jättemycket om. Och jag har testat flera av de här. Jag har inte testat mango och sorbet dock. Så det var ju roligt. Vi har 19 till 24 kvar. Vi hoppar den i 19. Den är också tung alltså. Det är en pumpar någon slag. Handkräm tror jag då. Eller handtvål. Ah, ifrån Beard Monkey så har vi fått deras Hair och Body Wash i Sweet Tobacco. Och ni vet vad jag känner för manligt kodade produkter i kvinnligt kodade. Ah. Kvinnligt kodade kalendrar, ta tillbaka allt. Och gud, jag vill ha den här över hela min kropp. Den här luktar precis vad den heter. Sweet Tobacco. Fy fanken vad gott den här luktar. Jag vet att Fredrik har fått den här tidigare typ i Lykos manskalender och sånt år och sådär. Den här kommer jag använda som handtvål. Åh, vad gott den luktar. Okej. Men ni vet vad jag tycker om det. Jag tycker inte det är jättekul med manligt kodade produkter i kvinnligt kodade kalendrar. Nu lägger vi på ett kol, fan jag orkar inte höra mig prata hela dagen. Ah, men fanad. Lucka nummer 20. Där har vi en ifrån märket Cold Press. Så har vi deras Avocado Nourishing Scalp Pack. Och det här är också en K-beauty grej. Och de fokuserar väldigt mycket på att använda hårbotten och håret. Precis som man tar hand om ansiktet. Och det här är avokado. Jag har faktiskt en sån här produkt hemma, men jag har inte testat den än. Så I'm excited. Älskar. 21. Det är något sminkigt tror jag. För det är något litet i kartong. Nej. Ja, ifrån Olaplex, jag bara nej, jo, ifrån Olaplex har vi fått deras nummer 3 Hair Perfector. Och det här är ingen jättestor storlek, det här är ingen jättestor storlek, men du kan definitivt testa om du gillar den här. Det här är de Olaplex bästsäljare, det är alltså deras liv in, nej förlåt, det här är deras, jo, nej, det är väl ändå. Gud, nu blir jag osäker. Det här är inte leave-in-treatmenten. Nej, nej, nej. Det är inte det. Jag ska inte säga något. Jag ska inte förvirra mig själv. Det här är inte leave-in-balsamet liksom. Utan det här är typ som hårmasken. Deras bond repair. Så man använder det innan shampoo och balsam. Eller mellan shampoo och balsam kanske det är. Det är ett tag sedan jag testade Olaplex. Kul. Inte superstor 20 mil. Men ändå en rolig produkt som jag tror att många är nyfikna på. 22. 22. I 2A2 så har vi ifrån Björn Axén så har vi deras Volume Mousse Medium Hold. Det är ganska mycket hår i den här, vill jag säga. Det har jag. Det är många som efterfrågar det, så det kanske inte är så dumt. Det här är deras Medium Hold mousse i alla fall, har jag inte testat så jag kan inte säga. Men det är alltså mousset, tämjaprodukten, hårmasken, skalpen är tekniskt sett hår, shampoo och balsam ifrån Wow, serumsprayen ifrån Goldwell. Det är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 luckor hår. Det är inte kritik eller negativt på något vis. Jag vet att det är många som önskar att det var lite mer hår i saker. Det är en ganska bra mix av olika hårprodukter också. Så jag är inte arg på det, jag bara noterar det. Och sen har vi då i lucka nummer 23 så har vi näst sista. En till hårprodukt. Och där är återigen ifrån Temja. Och där är det spraya lagom medium hold hair spray. Och som sagt, jag älskar Björk. Jag tycker att det är jättekul. De borde definitivt få mer uppmärksamhet. Jag hoppas de har en egen kalender i år. De hade en liten förra året som var jättetrevlig. Så jag hoppas verkligen det. Men det var också roligt. Men återigen en till hårprodukt. Och sen så stod det att det skulle vara doft i den här kalendern. Så jag tänker bara, när har vi fått doft? Stod det inte att det skulle vara doft? Jag måste titta. Nej, det gjorde det faktiskt. Jo. Makeup, hårvård, doft och must have skönhetstillbehör. Men va? Då måste det vara doft i den här. Vi ska se vad det är i lucka nummer 24. Och ni känner ju mig, jag vill ju att det bästa ska ligga i lucka nummer 24. Och det gör det verkligen! Okej, NCP är faktiskt ett svenskt parfymmärke. Och det här är deras 702. Jag har både fullstorleken och den här storleken. Det är också min favorit. Nu kom min hund in här. Det är också min favoritdoft ifrån märket. Och det är deras Rollerball. Så 10 ml. Och det är en amber och myskdoft. Och den här är absolut... Nej, inte en Rollerball förresten. Det är en sån här. Men det är en helt fantastisk doft som jag tror att jättemånga av er kommer tycka om.
Och med det sagt så har vi wrappat upp adventskalender nummer 2 ifrån Nordic Feel. Och wow, den här är också jättefin. I den här värd 1199. Yes, verkligen. Jag skulle betala det en heartbeat. Alltså, snacka om att om jag bara skulle köpa de sakerna som jag redan vet att jag älskar. Vi säger till exempel, jo men jag vet inte riktigt vilka, om jag vill inte välja för många, men vi säger typ så här. Det här är typ vad kalendern kostar. Och det här skulle jag, det här kommer jag behålla. Så allt annat är typ bonus. Och det är jätteroliga hårvårdsprodukter, det är rolig mix. Personligen hade jag gärna sett någon mer sminkprodukt, men det tycker jag alltid i bland kalendrarna. Men det här är en jättefin kalender. Jag vill jättegärna höra alla era tankar här nedanför. Och nu är mina förhoppningar på den svarta adventskalendern ifrån Nordic Feel fruktansvärt hög, alltså. Shit, den är off top. Alltså den är så up the roof, alltså. I'm excited. Kika på den videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Lämna gärna en kommentar på alla videor som du tycker är bra eller du har en åsikt om. Och kom ihåg att jag lämnar reklamlänkar till alla kalendrar som jag öppnar. Så att om du är sugen på att handla en kalender, använd jättegärna mina reklamlänkar i beskrivningen. Det hjälper mig otroligt mycket. Och även om jag har fått precis de här ifrån Nordic Feel helt gratis utav dem för att öppna åt er, så köper jag enorma mängder kalendrar själv, både vinster och de jag öppnar här, så att ni kan få se innehållet på dem. Så jag är väldigt tacksam om ni går via reklamlänkarna. Tack för att ni kikar idag, så syns vi igen i min nästa video.